Yes, på plats här i Lisebergshallen efter den här matchen mellan två stycken väldigt bra lag här, IFK Göteborg Futsal och IFK Uddevalla Futsal. Jag står här, mitt namn är Tobias Granberg, med mig har jag Mattias Eteus. Ja, vad tycker du om matchen? Väldigt jämn och bra match faktiskt. Många chanser, många bra försvarsspel och väldigt bra framförallt målvaktsspel från båda målvakterna. Marcus Gärd och Kristoffer Solberg i respektive mål då. Och som sagt 0-0, inte någon målfest direkt som vi har varit vana med innan i SFL här. Vad säger du om matchbilden? Spelar resultatet väl in där? Jag tror att det är ett tydligt tecken att båda lagen har väldigt bra målvakter. Båda uttagna till landslagssamlingen som äger rum här nästa vecka. Och det är två bra lag som på ett sätt tar ut varandra lite. Så det är inget jätte oväntat resultat egentligen. Det var ju en spelare i alla fall i Uddevalla. Jag tror många saknade det, nämligen Vega. Han fick inte spela någonting. Tror du han kunnat komma in och ändra matchbilden här eller någonting för sitt Uddevalla? Ja, jag har dålig koll på honom. Jag har aldrig mött honom faktiskt. Jag vet att han är en gammal landslagsspelare. Men det är klart att i så fall måste han ha många bra kvaliteter. Samtidigt så saknar IFK Göteborg en landslagsspelare, Adam Stefansson, och en annan duktig spelare, Nikola Lärdan, idag. Så det är nog ganska jämnt däremellan. Nikola Lärdan då, alltså, som är tidigare Uddevalla-spelare. Ja, och sen så saknar de ju dig faktiskt. Hur är det nu med knät? Alltså i vardagen så funkar det ju bra när jag inte belastar det så mycket. Men så fort jag går ner och kör lite futsal, jag var nere här i veckan och hälsade på och fick vara med lite på uppvärmningen och så. Och då får jag en reaktion i knät dagen efter direkt. Så då är det inte så bra, men i vardagen så funkar det. Tråkigt, givetvis hade jag gärna sett det här ute på banan. Det känns som att de behöver någon målskytt här. De har inte sprutat in mål direkt här från Blåvitts sida. Men några övriga kommentarer här, eller känner du dig nöjd? Nej, jag känner mig nöjd som sagt. Vi har haft en bra kväll här med högklass i futsal och två bra lag som på ett sätt tar ut varandra. Men det skapas ändå chanser och vi har två bra målvakter, så det var kul att se. Ja, då tackar jag i alla fall dig här, Mattias Eteus, från Lisebergshallen, där vi fick se två stycken ganska duktiga lag får man väl säga. Det är Uddevalla som går upp i serieledning nu i före Malmö på samma poäng med bättre målskillnad, och Blåvitt lite av mästarnas mästare i alla fall de senaste säsongerna med två stycken SM-guld genast. Men vi tackar för oss i alla fall, och så hoppas jag att ni får en fortsatt trevlig helg.